Hejsan och hjärtligt varmt välkomna till Dansstudios vårshow 2021. Jag heter Filippa, det här är min kompis Agnes och vi jobbar som dansledare här på Dansstudio. Ja, nu kanske ni undrar varför vi står här i varsin ballklänning och det undrar vi också. Mm. Tanken var som så att vi skulle ha en stor gala på teatern som vi brukar ha. Men vi blev inte insläppta. Hallå! Trots många väldigt tappra besök så att vi fick pallra oss ner hit. Men gråt inte över spilld mjölk. Studieförbundet Vuxenskolan som ansvarar för den studion är ju faktiskt Sveriges bästa arbetsplats. Så är det. Vi kan intyga. Ikväll kommer vi att bjuda på en salig blandning av danser som har en sak gemensamt. Detta är deras totala asgrymhet. Men Filippa, är du redo? Jag är redo. Nu kör vi! Hej allihopa! Tja! Välkomna! Ja. Som ni kanske misstänkte på det förra klippet så är det vi. Ni får sluta med ikväll. Ja, hoppas vi ska kunna roa er på något sätt. Men ska vi köra igång? Det tycker jag absolut. Första gruppen ut är en breakdancinggrupp som är nybörjare slash fortsättning. Men ingen mindre än Noel. Våran Wild Kids vinnare. Ja. Kör hårt! Ta golvet! Agnes dans in då, var inte det hon menade. Nej, jag önskar att jag var lika imponerad som breakdansen. Men jag tycker breakdans är så coolt. Och nu ska vi få en till breakdansgrupp, Breakdance Kids faktiskt, också ledd av Noel. Så att, kör hårt! You wanna make six figures, you can't just be talking about you wanna make six figures. So three things. All right, I'm gonna tell you the story. I gotta get out of here. Let's get crazy. We'll be right back.
där var helt otroligt. Jag vill bara ge en eloge till mig själv. Jag måste. Ni ska få lov att se. Ja, det är nämligen så här att jag har själv en karriär i breakdance. Och detta ska jag bjuda på. Oh. Nu ska ni få se. Nu, Noel och mina streetkidsbarn, ska ni få se på maken. Se på talang. Är ni med? Är ni med? Det trodde ni inte, va? Det trodde ni, väntade ni er inte. Upp härnäst har vi musikal med Alma och Nelly. Det är också en sån sak som är riktigt häftig. Jag hade älskat att göra det själv om jag kunde sjunga. Tyvärr fick jag inte den egenskapen. Trots att jag önskade bli julklapp i många år. Men varsågoda musikalerna. Nära oss.
Men jag tycker att vi går vidare med en gång. Ja, absolut. Nu ska vi få se Street Kids som leds av Nelly. Mm. Står vid sidan och ser på skådespelet hur det går. Har du testat alla moves, alla sätt att spela svår. Du borde byta perspektiv, foka på något positivt. Meditera lite grann och kanske ändå lite till. Baby, vilket slöseri när jag vet vi har kemi. Hoppas att vi vaknar från den värld vi lever i. För trött är fart och gjort är gjort. Vidra borde stanna upp. Men DJ spelar dina låtar för mig, baby. För jag blir dum, dum, dum. Dum, dum, di dum, dum. Dum, dum av dig. Kom hit och dum, dum, dum. Dum, dum, di dansa. Dansa med mig. Jag säger dansa. Du vet vad jag menar. När jag säger dum, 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 di. Du ska se på allt du borde kanske gjort. Men vad var för fel? Ta en tugga, det är fine. Det är livets äppelpaj. Men det finns en gräns för allt och vi är way over the line. Men jag blir dum. Kajsa och Klara Fina. Så, välkomna! Snön har lagt sitt täcke över berg och glaciär. Det gnistrar i sin enslighet. Ingen själ passerar här. Den storm som viner inuti mig tycks ha vänt. Ett isolerat land och jag är dess regent. Ingen får se djupt inom dig. Låt dem inte få genomskåda dig. Visa ingenting vad du än gör. Allt är förstört. Slå dig loss, slå dig fri. Den tiden den är förbi. Slå dig loss, slå dig fri. Vänd dig om du får.
hört mig. Jag tänkte väl lite avstånd får allt att verka smått. Och de rädslor som har styrt mig i ett fetigt minne blått. Nu ska vi se hur användbar den är, den kraften som jag har. Rätt eller fel bestämmer jag. Graciösa tå-sträckningar. Ja, och allt vad du är. Tack för det balletten. Härnäst har vi inget mindre än Showkids med Kajsa. Vi kör! Vi kör! Högt ikväll. Oj, oj, oj. Ja. Helt otroligt är det. Härnäst
så ska vi få se på en intressant dans, tycker jag. Väldigt rolig dans. Ett stor inspiration, ja, kan man säga, för mig och oss. Jag tycker det är en häftig dans. Ja, verkligen. Vi pratar såklart om dancehall som leds av Evelina och Kajsa. Ja, precis. Varsågod. Kör hårt. No girl can't tell me about my mother. 60 shots, we go longer than a ladder. Them nothing talk, but they real done dada. Put body in a pot, them a bun like gubba. No boy can't diss me or my mother. Round here ain't safe, everybody need ammo. 60 shots, we go shot out any bladder. You gotta be better than a Kingstoney. This my mother, then your skin start bleed. So don't bother mess with my mommy, with my mommy, with my mommy. If I take your bad, say you're better than she. If the gaga bark, long time them don't eat. Rap on, pop off, make you move like freak. They say them a gangster, but so is mommy. They gon' put hands on the chick. They gon' put hands on the. Jättet häftigt, det är en cool dansstil. Stor eloge till dem. Härnäst har vi showjazz också, en väldigt fin dansstil. Som även denna koreograferas av Kajsa. Välkommen. And joyful, shaking the
better if better now, having survived. Jarring of judgment and reasons defeat the sweet heat of her breath in my mouth. I'm alive with love, sweet and breath. Har sitt slut, så är även detta våran sista termin här på Dansstudion. Så är det. Vi har jobbat som dansledare några terminer nu och har trivt jätteväl med det. Ja. Men tyvärr så... Så är det inte slut här. Ja. Det har inte gått ihop med våra jobb och så vidare. Så vi vill bara verkligen tacka för oss. Ja. Sen vill vi också tacka alla fantastiska dansledare som... Helt otroliga dansledare. Ja, som leder alla genom detta. Och som har medverkat i denna show vi har gått igenom här ikväll. Så tack till Noel. Till Alma. Nelly. Klara Fina. Kajsa. Och Evelina. Och sist men inte minst ett stort tack till Jennifer som har redigerat ihop den här lilla filmen och stått ut med... Att kolla på massa film på oss. Japp. Det här är liksom... En bråkdel av vad det vi har sett. Så var glad att ni slipper. Ja. Men allra, allra störst tack vill vi ge till Katrin. Ja. Vår fina, fina chef som har fått det här att fungera. Trots alla omständigheter som vi alla är väl medvetna om. Hon har skapat en helt otrolig termin, tid. Det har varit helt otroligt. Ja, så ett stort tack till Katrin. Och en stor applåd. Och med det så säger vi tack för oss. Tack och hoppas vi ses någon gång i framtiden. Ha det jättebra. Hej då.